som en elegant raket där ute på banan. Tack, farbror Roger. Jag tror i alla fall att det var en komplimang. Definitivt. Jag måste hålla med. Du ser fantastisk ut, Emma. Jag menar, du rider väldigt bra. Du vet, henne med. Visst, Brad. Inga problem. Hörru, jag sa ju... glöm det. Passa dig, annars hittar jag på ett smeknamn åt dig. Gå inte för hårt åt Brandon. Det gör jag inte. Vi tycker bara om att reta varandra. Tyst med dig. Jag sa ingenting. Gjorde du visst. Nu byter vi samtalsämne. Vi har en massa tävlingar i Europa nu, eller hur? Frankrike först, sedan Tyskland och slutligen de två stora i England. Oj då, ni borde sluta oroa er för hästarna. Jag kommer behöva mer vila ändå. Är det inte lite intressant att för någon som håller på att förlora sin gård så har de fortfarande råd att skicka hästar kors och tvärs över hela världen? Det är väl lite intressant. Vi ska iväg till huset och kika på kläder, tänkte jag. Samt möjligtvis... Vi ska kolla på videon, det ska vi göra. Och så... Sen ska vi prova på den nya tävlingen. Ni ser att vi har två pokaler i pokalskåpet nu, eller prisskåpet, eller jag vet inte vad jag ska kalla det för. Vi kikar här. Vad kan det vara nu då? Man ser verkligen att de här fältdressyrhästarna ser inte ut som dressyrhästar. Det är liksom långa, tunna hästar som till förhoppning. Sen det som verkligen märks som skillnad mellan väldigt höga klasser fälttävlan och hög dressyr är ju att man rider ju inte med kandar, alltså dubbla bett i fälttävlansdressyren, utan oavsett vad så rider man fortfarande i vanlig träns på ett bett. Och då använder också olika nosgrimmor istället för bara den klassiska engelska. Det ser ut som en Reed Kessler-jacka. Nu har vi någonting som matchar den. De tar vi. Kolla, vi har till och med röd hjälm. Men har vi rött så att du vill allt annat? För kolla, det där är ju lite fancy, så det kan vi köra på. Här har vi ingenting som är så roligt. Om vi kör lite klassiskt här då. Byter upp oss till svart och så tar vi svart hjälm och så vita handskar, för det ska man tävla i. Här då. Jag byter till den. Okej. Jag vet inte vad. Så ledig, vad är vi då? Vi langar väl på med så mycket rött som det bara går, antar jag. Inte för att det matchar och vidare, men ändå. Vi rullar på det. Jag tror inte att jag har någonting som matchar till bollen alls, men ja. Det är så svårt att styra den här karaktären. Usch. Nu hämtar jag upp Starlight och han är bra nog skick för att traska ut och leka. Så ska vi leta stjärnor, eller vi hämtar upp stjärnor, och så ska jag prova den nya minitävlingen. Och den tävlingen tycker jag är ganska svår, men jag får överleva den ändå. Men visst, man får nya grejer nu också. Jag såg ett så här paketgrejmoja där borta. Jag skulle vilja ha scenskydd, jag vill inte ha bruna lindor. Jag vill byta ut... Helst skulle jag vilja ha svart utrustning nu faktiskt. Oj. Vad fick jag nu? Jag får en... Ja! Fast jag får ju bruna scenskydd. Vad svarta. Där borta har vi ett till paket. Och här har vi en grön hjälm. Dressyrhjälm tror jag att det var också. Nu tar vi lite såna här. Vänta, såg jag ett paket där borta eller såg jag syne?
Jag såg ingenting. Vi ska... Åh gud vad yr man blir. Jag ska hämta upp dem här. Jaha, sväng. Ja, där var ett paket. Jag trodde att det var ballongen. En grön väst. Ska vi se här, ska vi se. Vart tog min ballong vägen? Den är klart där. Jag vet inte ens, minns inte hur man gör det här. Får se hur det fungerar. Jag lär förlora direkt. För att det här är det man kanske minst förväntar sig, men det som ändå sammankopplar så mycket med hästspel. Eller ja, hästar överlag. För att ska man kunna sitta kvar på en häst så kan man lika gärna sitta kvar på en tjur. Så jag ska på något sätt hålla balansen här. Vilket kan gå mindre bra. Aha. Ja, alltså det går så fort så jag hinner inte med. Så är det alltid. Okej, kör. Aha. Toppen. Från toppen. Det här går inget bra alls. Jag tror att jag sitter kvar typ 10 sekunder och jag aldrig lyckas med det. Det är okej, flicka lilla. Aha. Hur gör man? Alltså, jag har verkligen inte fattat hur man gör. Ja, det händer ibland. Ja. Fortsätt så. Men hallå. Jag fattar inte, ska man trycka ner eller ska man trycka flera gånger? Jag tror det är flera gånger. Kanske därför som det aldrig går bra för mig. Toppen. Ah. Där åkte jag. Ja, det händer ibland. Hur länge ska man göra det här då? Jag har inte en aning. Jag är så kass på det här. Såja. Hallå. Någonting måste ju hända liksom. Jag vet inte vilken riktning jag är egentligen. Fortsätt så. Där åkte jag. Och vilken skönhet. Ja, jag lyckades med någonting. Jag fick en grön filt. Gud vad kul. Okej, nu vet jag hur man gör det här. Och det var ingenting jag lust med att göra igen. Nu det har faktiskt lyckats. Så vi dissar det där. Jag tror att jag har en till ridträning. Så vi kudar tillbaka bort till Roger, var han nu bor. Han bor typ hitåt. Oj, herregud. Så. Så mot ridbanan. Så bara traskar vi fram hit. Man kan ju gå och lämna hästen i stallet först, men det är för lat för. Enkel har vi gjort. Avancerad har vi gjort. Proffs. Nähe. Först måste vi nationella tävlingar. Ska man ta en tävling direkt då? Det känns ju lika bra faktiskt. Eller jag kan sköta om honom först. Hur svänger man här? Ska vi se här. Hur ser skötseln ut? Ser jättebra ut faktiskt. Vi kör en tävling nu direkt då. Och jag tänker inte lämna hästen för att jag pallar inte. Det är lat. Jag struntar i att byta skydd också. Okej, så vid Nika, Sydaustralien och Bern. Eller Bjarn, jag vet inte. Någonting. Välkomna till Bjarn och Frankrike. Bjarn. Bonjour alla åskådare som är här för att se eftermiddagens spännande dressyrtävling. Här kommer nästa deltagare. Okej, nu 17. Ta en titt på det här ekipaget. Vilken vacker häst.
Jag är fortfarande så lite halvt livrädd inför dressyren. Jag tycker så illa om den. Men det är synd att dressyren är egentligen det som jag vill kunna se fram emot i ett hästspel, men det är alltid det man fruktar. Alltså, de här som spelar in rösterna till de här människorna i spel, säger de aldrig till de tycker att manuset är så puckat som att man ska ta vägen. För att den här kommentatorn är ju verkligen, han borde ju skämmas ihjäl att han ens lånar ut sin röst och säga såna här saker. Det är så fånigt att man verkligen, åh. Och därför är det inte bara accepterat att spela hästspel heller, för att de är så otroligt fåniga. Alltså jag tycker om det här spelet, men den här kommentatorn är ju verkligen helt... Det drar ju ner spelet så mycket att han låter som jag vet inte vad. Och alla vet väl att på en dressyrtävling så är det tyst så länge som ryttaren rider. Jag undrar om det någonsin har funnits en plan med det här programmet i det här spelet, eller programmen i spelet. Eller om det bara är så att man glider runt lite i som haver. Fy vad fult! Och nu ska jag föreställa galoppombyten, men det här är ju helt vedervärdigt. Alltså jag blir bara arg, jag blir verkligen det. Det här är den enda sekvensen som jag faktiskt kan lite halvt utan till. Nä. Och bra sista. Jag är säker på att ekipaget supportrar ler som solar just nu. Bra, guld. Halleluja. Och vita braxor. Och då kör vi hopptävling då. Det är en underbar vårmorgon här i Biarr. Alla hästälskare kan se fram emot en härlig dag. Åskådarna har redan samlat på läktarna och väntar spänt på att se vilken häst och ryttare som ska lyckas bäst. Det var väldigt platta åskådare. Här kommer nästa deltagare. Så lite fancy rött och allting. Nu kör vi. Min häst är grym. Sväng, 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 sväng. Ja, det var inte så farligt. Jag trodde det skulle vara en så här dödssväng som man typ avled i. Det är väldigt bra hinderstöd, bara så här, by the way. Väldigt infångande. Bra fart! Den där oxen hoppades ju bak och fram nu. De kan inte ha ett stigsprång. Man kan inte ha ett stigsprång där bakbommen är lägre, bra, det funkar ju inte. Ett otroligt hopp! Bra fart! Ja. Undrar ifall man någon gång... Ifall det någon gång i någon världshistoria dyker upp en solfjäder i ett hästspel. Jag hade rört mig om det i alla fall. Det vore väl roligt. En solfjäder är ett hinder. Tänk er att det är ett hinderstöd på ena sidan och så är det två eller fler på andra sidan. Och bommarna går ut så att de liksom går ut med en solfjäder och blir högre och högre. Typ som en trippelbar fast den är ojämn på ena sidan. Och då måste man alltså hoppa på bytspår. Jag har hoppat solfjäder en gång i mitt liv, men aldrig mer om det. Jag är visst en hoppbredd, men ändå.
guld! Jag fick en guldig stigbygel. Jag tycker inte om guldiga stigbyglar, jag vill ha silvriga. Kör vi terrängtävling då? Välkomna till Biarr! Deltagarlistan är en garanti för att vi får se en tävling utöver det vanliga här på morgonkvisten. Här kommer nästa deltagare. Gasa järnet! Spring häst, spring! Ett otroligt hopp! Det är väldigt roligt att det är lite varierande miljöer i de här. Det är inte så här jättevarierande som typ i Arvet från Rosemont Hill. Men det är ändå liksom, det finns vatten och det finns skog och ibland ser det lite mindre skog och det tycker jag är trevligt. Och så alla varierande hinder tycker jag jättemycket om. Men jag tror inte att det är något vattenhinder i den här tävlingen. Kanske kom framöver. Men det kommer några vattenhinder. Och jag saknar verkligen Riding Club Championships. Det var typ bästa hästspelet ever. Eller okej, okay, SSO är bättre. Det är ju huvudspelet. Men om man tänker in terms of realistiskt hästspel så var ju Riding Club Championships så bra så det finns inte. Jag saknar verkligen terrängen där. Nu är det bara nedgraderat ett Facebook-spel och det är ju helt hemskt. För det var en gång så bra. Men ja. Så, jag överlevde det här också. Det här är absolut en aspirant till guldmedaljen. Guld! Jag får en svart stigbygel. Oh, okej, okay. Why not? Och vad får jag nu då? Jag får en guldpokal. Hur kunde jag gissa det? Och jag får labyrint. Den ska bli lite spännande att prova faktiskt. Den ska vi testa framöver. Och jag får en ny video som vi ska titta på nästa gång. Ja, det var det.